Ett. Två. Kör! Starten har gått i kvällens första lopp. Snabb ut nummer 7, Zacke Briljant, som tar ledningen. Följd ut av nummer 6, Opus Mind. Där invändigt också 5, Josefin Poäng. Galopp i starten 3, Face the Truth. Och för nummer 4, Google. Galopp nu för 2, Zeta de Castella. Galopp också 12, Venise de Donchon. Strax ur den första svängen med Vejo Heiskanen och nummer 7, Zacke Briljant, i ledningen. Har bakom sig på innerspår nummer 5, Josefin Poäng, fram som tredje. Ner i tredje invändigt nummer 10, Pebblestone. Halvarvet passeras på 16,7. Kort lucka till fjärde hästen 6, Opus Mind, som femte följer favoriten 1, Vårköpings drag. Där bakom som sjätte i andra spår nummer 11, diskvalificerade nummer 2, Zeta de Castella, Johnny Takter, och nummer 4, Google, Patrik Sjöberg. Vi har drygt 1300 meter kvar till mål med nummer 7, Zacke Briljant, i dryga längdens ledning, följd av 5, Josefin Poäng. Galopp nu 6, Opus Mind. Som tredje följer 10, Pebblestone. Dessa tre en bit före de övriga när vi har dem upp till passering för 1000 meter. Den nummer 7, Zacke Briljant, passerar. Diskvalificerad nummer 6, Opus Mind, Jörgen Melchior. 17,3 första 1000. Ut på slutrundan nummer 7, Zacke Briljant, leder. Där bakom 5, Josefin Poäng, 10, Pebblestone. Nu ansluter också ett Vårköpingsdrag som nu går ut först i andra spår. Finns som fjärde häst, har bakom sig nummer 11, The Doctor. Stor lucka till de övriga. 5 hästar kvar när vi har dem strax ut på den sista bortre långsidan. Dryga längdens ledning för nummer 7, Zacke Briljant. Som bakom sig har nummer 5, Josefin Poäng. Sedan på innerspår 10, Pebblestone, i andra spår 1, Vårköpingsdrag. Lucka till 11, The Doctor, 1500 meter på 18,0. Mindre än 600 meter kvar av kvällens första lopp. Nummer 1, Vårköpingsdrag, kommer fram som andra, snett utvändigt ledande 7, Zacke Briljant, som nu är inne i slutsvängen. 1, Vårköpingsdrag, kommer upp utsidan om 7, Zacke Briljant. Dessa två går ifrån de övriga när vi har dem mitt i slutsvängen. 1, Vårköpingsdrag. Favoriten ser ut att kunna koppla grepp på nummer 7, Zacke Briljant, invändigt när klockan ringer. Och vi har upploppet kvar, så är det grepp i andra spår för nummer 1, Vårköpingsdrag. Nummer 1, Vårköpingsdrag, har ett par längder nu till 7, Zacke Briljant, med 100 meter till linjen. Och Kenneth Haugstad kommer att inleda kvällen. Han sitter bakom nummer 1, Vårköpingsdrag. Resultatlopp 1. Här segrade nummer 1, Vårköpingsdrag, och Kenneth Haugstad. Tvåa blev 7, Zacke Briljant, Vejo Heiskanen. Trea blev nummer 5, Josefin Poäng, Åke Svanstedt. Ordningsföljd 1,
7-5. Segrande Vårköpings drag är uppförd av Vårköpings handelsbolag och Ann-Kristin Persson, ägd av Djupfälts Foder aktiebolag med flera, tränad av Emma Djupfält och körd av Kenneth Haugstad. Hela kretsen finns i vinnarcirkeln. Det är dags för kvällens första prisutdelning. Varsågoda. Gratulerar. Tack så. Säg lite grann om det här loppet. Ja, det var bra tempo tyckte jag och jag kom hyggligt iväg men inte något extra så jag tog det lite lugnt men han drog lite grann höger in i första sväng och ja. Sen var det bra tempo och jag avvaktade till varvet kvar men då tänkte jag att jag går fram och sen var det väl ja, rätt så enkelt. Kände du tidigt att du slagit Vejo? Ja, det kände jag runt sista svängen. Jag hade mycket att åka med så har ju Vejo jobbat på sin så nej, det kändes bra. 17-1 idag, det är inte så dåligt. Nej, det är mycket bra och han hade faktiskt lite spara hästen i mål så det var en bra prestation, absolut. Kan du återkomma hit? Jag hoppas det. Lycka till. Tack så bra. Sen tar vi ägare och Emma Djupfält, det tränar vem med det? Ja. Gratulerar. Tack. Ni verkar väldigt glada. Ja, vi är jätteglada. Vi har fött upp han själva. Det är familjehäst. Vad tänkte du när hästen kom ut i magen? När man såg på hästen första gången, vad tänkte man på då? Det är en stjärna. Det var så enkelt? Ja, det var så enkelt. Hur har vägen fram till start varit? Knölig. Var det som varit knöligt? Allt, men nu är vi här. Är det här, känns det som allt slit har betalat sig nu? Ja, det gör det verkligen. Hur upplevde du upploppet då? Härligt. Det är på väg till himlen verkligen. Ja, det är står och kollar upp. Fantastiskt är det. Stort grattis. Tack. Vi applåderar storligen till Vårköpings drag som vinner loppet. Det är Kenneth Haugstad som kör hästen. Emma Djupfält, det är hon som tränar och det är Djupfält Foder AB med flera som äger. Här kommer kvällens första segreflering. Vårköpings drag tränad av Emma Djupfält och körd av Kenneth Haugstad. Spelsiffror lopp 1, här segrade nummer 1 Vårköpings